och välkommen till läsläxan nivå 1. Nu så kommer vi att ljuda varje bokstav först. Och när vi har gjort det så kommer de här ljuden att bli till ord. Och orden sätter vi sen ihop till meningar. L-O-R-A. Lora. S-E-R. Ser. Lora ser. L-O-R-A. Lora. S-E-R. Ser. A-R-A-R. Punkt. Lora ser ar. A-R-A-R. Ä-T-E-R. Äter. Ar äter. Och när vi tittar här så kan vi se att det är stor bokstav där. Och det är stor bokstav där. Ar är ju ett namn. Därför har man valt att göra stort A. Och Lora är också ett namn. Därför är stort L. Här är också stort A. För Ar är ju ett namn. Meningen tar slut där med punkten. Och meningen tar slut där med punkten. Så på den här sidan har vi hur många meningar då? 2 meningar. L-O-R-A. Lora. S-E-R. Ser. P-O-P-O. A-R-A-R. Lora ser på ar. A-R-A-R. R-A-P-A-R. Rapar. Ar rapar. L-O-R-A. Lora. S-E-R. Ser. P-O-P-O. A-R-A-R. Lora ser på ar. A-R-A-R. G-A-P-A-R. Gapar. Lora ser på ar. Ar gapar. Lora ser. Lora ser ar. Ar äter. Lora ser på ar. Ar rapar. Lora ser på ar. Ar gapar. Bra jobbat! Nu kommer jag att peka på orden och du läser dem för mig. Bra jobbat med läsläxan. Lyssna på videon en gång till så kommer det bli jättebra. Kämpa på!